Jag varnar om att det är någorlunda starkt. Ja. Ta det där nu, smeta in det i tungan. Och alltså allt ska upp egentligen. Vi spelar in. Ja, allt ska upp. Allt, slicka upp allt bara. Visa tungan, du ska visa tungan. Och sen måste du visa att du kan svälja. Visa tungan. Ja, och svälj allting. Nej, svälj. Ja, Okej, bra. var är mjölken? Blondie spirit. Det kommer. Så. Det kommer. Alltså jag äter jättemycket mat, jag kände också av det. Ta det själv i ansiktet med de fingrarna. Ja, håll koll på händerna bara. Har du Ta det linser? inte i ögonen, ta det inte i pannan. Har du linser? Ta det inte mellan benen. Och det här är då Adrian Berén. Blondie, titta på mig. Ja, lite vattnigt är det antagligen. Ja men det är såklart det. Det kan du inte kräva att det inte blir. Det är såklart det blir fysisk effekt. Alltså jag känner av det. Jag hade det på handen. Jag drog det i håret och det märks. Alltså det är liksom... Det är det jag säger. Det här är värre. Kom igen, det är bara att kör upp det. Kör upp det bara. Låt det komma. Låt det komma. Det känns bra att John är så supportive. Spy Olof, spy! Hur mår du Loffi? Han var inte bra alls. Han mår inte bra alls. Hejdå.